Nu har vi lysets velsignelse, det lys, der er blevet fremstillet her på stedet, og Renata Ronco har dekoreret det. Jesus säger, jag är världens ljus. Den som följer mig ska inte vandra i mörkret utan ha livets ljus. Herre Jesus Kristus, Gudets sanna ljus, som lyser för alla människor i denna värld. Välsigna detta ljus, som det ska förknipa mörkret och upplysa natten. Så låt din helige Andes ljus upplysa vårt sinne och värma våra hjärtan, så att vi genom denna världens mörker kan finna vägen till det oförgängliga ljus. Du som är Fadern och i den helige Andes enhet lever och regerar i all evighet. Amen. Vi vil nu gå i procession med lyset hen til Le Brûloir, altså der, hvor vi anbringer lysene. Og I må alle sammen gerne, hvor den skandinaviske gruppe må gerne komme igennem grotten i forbindelse med